Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nasdagatan 13 i Örebro. Vi var i desperat behov av en seger. Vi tycker att vi har spelat bättre de senaste tre matcherna, men inte fått med oss nog mycket poäng. Vi har en där första period, tycker jag. Det blir tufft för oss att släppa in det där första målet. Det är en delikatess av Lekkerimäki, som gör det väldigt bra och sätter oss på tufft prov, men har man haft så här många matcher där vi har fått kämpa och underläge så, så lär man sig till slut att hantera den mentala balansen. Att hålla fokus. Jag tycker vi reder ut första perioden, inte något mer. Vi, vi spelar inte någon vidare hockey. Sen är jag grymt imponerad av vår andra period. Den är jättebra, en av våra bästa på, på ett tag. Det, det, det enda som saknas är väl att vi ska få in någon, någon puck mer. Eh, tredje perioden så, så tycker jag Örebro tar över. Jag tycker vi blir tillbakapressade men eh, reder ut väldigt svåra situationer med ett bra försvarsspel och är effektiva när chanserna kommer. Så att, eh, jämn match, hög intensitet, eh, hög kvalitet tycker jag. Jag är eh, otroligt imponerad av min lagkapten som kommer till spel idag efter den skadan han åkte på senast. Jag tycker hans eh, Ande vilar över laget idag. Killarna jobbar oerhört hårt för att få med sig den här matchen hem. Så det är jag glad för. Mm, men jag kan inte annat än hålla med Roger. Jag tycker att det är en ganska tydlig analys av, av matchen. Jag gillar också att vara en första period. Jag tycker att vi gör mycket saker bra. Jag tycker att vi är lugna och fina med pucken i stressade lägen. Vi spelar inte bort den. Uh, som sagt, läcker ju ett jätteläckert mål. Dåligt. Uh, det är lite var i ja, dig också. Ja. Uh, sen uh, måste man ju lyfta på hatten för Önas andra period, när de eh, kör över oss totalt. Jag tycker, jag, jag tycker vi börjar med att bli lite passiva. Eh, vi är lite för kontrollerade med pucken. Vi, vi spelar runt i egen zon och sen tar vi ingen, tar vi ingen attack på dem. Och till slut så fick de hugg, vi tappar en ingång eh, och eh, spelar vänder och sen är vi fast i egen zon resten av perioden i stort sett, led till en utvisning och ett mål. Sen tycker jag också att vi, vi kommer tillbaka i tredje perioden, börjar ta tag i saker och ting igen. Lugnare med pucken. Spelar oss ur situationer, skapar saker och ting, men får inte hål. Eh, och Frölunda får, får ett bra läge, komma upp och eh, sätter eh, 2-1. Och Sen kommer 3-1. Det var tufft. 2-1 hade vi kanske kunnat komma tillbaka från 3-1. Det, det kändes jobbigt. Men eh, ja, en bra hockeymatch på många sätt och vis. Vi måste lära oss spela andra perioder på ett bättre sätt. man ska komma till stånden, det känns Lite genomgående för att det är ofta ni får problem där. Och så är det där klassiska, att ni fastnar för länge i egen zon. Långt i båset och lång, lång tid, lång tid allt det där. Eller? Ja, det är ju precis så. Vi snackar ju mycket om att vi vill skapa de långa byten i anfallen som gör att man blir, blir trött och inte orkar anfalla. Du kan, kan du få fast en femma i en minut plus i försvarszon så är de i stort sett neutraliserade resten av perioden i, i offensiv ork. Så att nu fick de fast oss och det leder ofta, kommer ofta från att vi tappar puck på ingångar. Så att det gäller att vara metodisk, konsekvent och liksom den här ligan är för bra för man ska kunna komma undan med sådana saker. Skjuter ni för lite, tycker du? Ja Ja, men alltså det är svårt, Frölunda är väldigt bra, de är väldigt bra att komma upp i skottlinjer. Börjar vi att få skott som vi skjuter i matchen, i är ju block. Så att, vi har sagt det förut, visst vi kan så kasta in puckar på en oskymd Lasse Johansson, det är ju bara i ge bort pucken. Så att jag tycker vi jobbar framför att ta bra lägen, jag tycker vi har bra trafik mestadels när vi tar skotten. Så att, nej, jag tycker nog inte att skottmängden var för låg idag. Jag tycker snarare att det var målmängden som var för låg.